Hallå där, Sverigevänner. Ludvig Aspling här. För ett par veckor sedan så publicerade tidningen Aftonbladet en artikel med en lite intressant titel. Invandringen är en modern framgångssaga. Det här väckte lite uppmärksamhet i sociala medier, i kommentarsfälten. Så jag tänkte ta en stund och gå igenom den här artikeln och de påståenden som författaren gör. Det som författaren gör i den här artikeln är att hon gör vissa väldigt tydliga påståenden om på vilket sätt som invandringen är en framgångssaga, vad det är som fungerar. Och jag tänkte att vi skulle titta på de källor som författaren lyfter till stöd för de här påståendena och också undersöka om det här stödet verkligen finns där. Eller om det är så att hon manipulerar, försöker obfuskera. Det här är ett ganska tydligt exempel på hur svenska journalister sprider desinformation och myter om hur migrationen i Sverige fungerar. Så att det här är en alldeles utmärkt fallstudie för att illustrera hur folkopinionen i Sverige manipuleras av journalister i det här fallet. Vi kan börja med att titta lite kort på påståendena i sig. Det som författaren säger är först och främst det är väl känt att invandring generellt är en långsiktig ekonomisk plushistoria, och dessutom är de största vinnarna på de senaste årens migration de svenskfödda med god ekonomi, det vill säga Ulf Kristerssons väljarunderlag. Det vill säga då alltså att migrationen är en ekonomisk plushistoria i och för sig. Påstående nummer tre handlar om afghaner och ensamkommande pojkar då från Afghanistan. Där påstår hon att dessa personer har fått jobb. Nationalekonomiprofessorn Eskil Wanensjö i Dagens Nyheter påstår att ensamkommande pojkar, sedermera män från Afghanistan, etablerat sig oväntat snabbt på svensk arbetsmarknad. Det här är också ett ganska intressant påstående. Vi ska titta om det verkligen stämmer. Sist men inte minst så har hon lyft fram en rapport som handlar om skolan. Och här står det att, och även om det stämmer att elever med utländsk bakgrund är överrepresenterade bland svaga studieresultat, en följd av sämre språkkunskaper och en djup segregerad skola, är situationen den omvända när vi går till högre studier. Både kvinnor och män med utlandsfödda föräldrar i Sverige tar i större utsträckning högskoleexamen än studenter med svensk bakgrund. Det där låter ju intressant. Så att innan vi sätter igång så vill jag bara påminna alla som tittar att gilla oss i sociala medier och följ oss i sociala medier. Vi laddar ständigt upp nytt material som jag tror är av intresse för de flesta. Jättebra, då kör vi igång. Påstående nummer ett handlar om att migrationen i allmänhet är en stor ekonomisk plusaffär för Sverige. Källan som författaren Johanna Frendén hänvisar till, den heter så mycket som Migration, Diversity and Economic Growth. Det här är en studie ifrån universitetet vid Warwick i United Kingdom. Och den är skriven av Leila Leandro och Vincenzo Bove. Det här är en studie som vars metod gör att den inte säger särskilt mycket alls. Det som forskarna har gjort är att de har gått igenom en enorm mängd data under en period på ungefär 50 år. Och sedan tittat på om det är så att det finns ett samband mellan att människor flyttar från ett land till ett annat land och att det landet dit de flyttar sedan har en högre BNP-tillväxt. Och det här har ju en otroligt hög abstraktionsnivå, för här har man alltså tittat på i princip hela planeten jorden. Det är alltså data från 1100 nationella individuella studier av populationer. Och det här handlar om mer än 230 olika platser och länder och territorier över 50 års tid. Så det är en enorm mängd data. Och här har man så blandat ihop allt mellan afghaner som flyttar till Pakistan, tyskar som flyttar för att jobba i Schweiz, somalier som kommer och jobbar i Sverige och så vidare och så vidare. Så att bara metoden här gör ju att resultatet säger ju ingenting om huruvida asylinvandringen i Sverige är en
plus affär ekonomiskt eller inte, därför att det är inte egentligen det det handlar om, utan det här är väldigt, väldigt abstrakt. Det handlar om migration över hela världen. Så oavsett vad man kommer fram till här, så är det ju inte ett argument för att svensk migrationspolitik skulle vara en framgångssaga, så som författaren påstår. Men vi ska titta lite grann på vilket resultat som man faktiskt kommer fram till. Och då ska vi titta lite grann på slutsatserna. Och jag läser innan till här. Moreover, the effects of diversity seems to be more pronounced and consistent in developing countries. Alltså utvecklingsländer, fattiga länder. The most conservative estimates suggest that an increase in one percentage point in the degree of fractionalization and polarization, och det är alltså det måttet som de använder för att räkna mångfalden i ett land, increases the per capita output by about 0.1%, or percentage point. In the developing countries, whereas the effect of diversity in the developed countries is indiscernible from zero. Det finns alltså ingen som helst effekt som går att påvisa på utvecklade länder, som Sverige. Så då kan man ju fråga sig, har den här journalisten faktiskt läst den undersökningen som hon själv hänvisar till? Ja, man kan ju spekulera. Den enda frågan som man egentligen måste ställa sig här, det är ju alltså vilken typ av utmärkelse som den här journalisten kommer att få, Johanna Frendén. Det är det stora journalistpriset som hon siktar på här. Det är ganska modigt att säga att invandringen är en framgångssaga. Hänvisa till en forskningsrapport. Kanske läst rapporten, men sedan så tittar man i slutsatserna och så ser man att det rapporten kommer fram till är det rakt motsatta mot det som journalisten då i fråga påstår. Så att stora journalistpriset, definitivt. Det finns nog i stjärnorna för den här kvinnan. Påstående nummer två som författaren gör, det är att vinnarna på de senaste årens migration är de svenskfödda med god ekonomi, det vill säga Ulf Kristerssons traditionella väljarunderlag. Och till stöd för detta så har hon en artikel också i Dagens Nyheter. Och den här artikeln är skriven av en person som heter så mycket som Bo Malmberg, professor i kulturgeografi, inte ekonomi. Det ska visa sig ganska uppenbart att så är fallet. Det som den här professorn gör, det är att han tittar på ett par ganska enkla mått. Sätter man tillväxten av den utlandsfödda befolkningen i relation till befolkningsstorleken år 2000, motsvarar ökningen i Sverige en befolkningstillväxt på 12% mot 7% i Danmark och 5% i Finland. Så att man börjar med att konstatera att befolkningstillväxten har varit större i Sverige jämfört med Danmark och Finland. Ja, det känner vi alla till. Därifrån hoppar personen till hur bra, pass bra den ekonomiska utvecklingen har varit i form av BNP. Och då inte BNP per capita, alltså per person, utan BNP totalt. Då kommer han fram till här att jag har jämfört genomsnittlig BNP under åren 1980-1999 i Finland, Danmark och Sverige med nuvarande BNP-nivå. Ökningen i Finland är 109% och i Danmark 120% mot hela 128% i Sverige. De totala inkomsterna har alltså ökat snabbare i Sverige jämfört med de två andra länderna. Det stämmer. Det är ju helt korrekt. Och därefter så tar han fasta på att år 2000 var genomsnittsinkomsten för svenskfödda 11% högre än genomsnittsinkomsten för utlandsfödda. År 2019 hade den siffran ökat till 20%. Och där alltså då så gör den här personen ett par hopp som kanske inte riktigt har fog för sig. Alltså att det finns ett kausalsamband mellan dels den höga invandringen och den ekonomiska tillväxten, och det till sist då är till gagn för de personer som har det bra i Sverige, de som har högre inkomster i Sverige. Det finns ett par ganska uppenbara hål i den här hypotesen, och det är det att invandring korrelerar inte med hög BNP längre. Förra året så hade Danmark en högre BNP-tillväxt än Sverige, medan vår invandring var långt, långt mycket större. Så det här korrelerar inte alltid. Det som den här författaren också gör, eller som den här forskaren då,
det är att han blandar ihop de två idéerna med att antingen kunna bevisa en hypotes eller generera en hypotes. Det som han gör här är ju att han genererar en hypotes. Det vill säga, vi ser två saker samtidigt. Ökning av migrationen, ökning av BNP. Finns det då ett kausalsamband här emellan? Kanske. Det tåls att undersökas. Men det bevisar ju inte att det finns ett kausalsamband, naturligtvis. Så det första som man måste titta på, stämmer den här korrelationen och det här sambandet över tid? Nej, det stämde inte förra året. Varför inte då? Är migrationen helt plötsligt dålig för BNP-tillväxten i så fall? Ja. Det andra är ju också hur skevt det här sambandet är. Alltså om vi tittar på hur pass mycket större ökningen av BNP var i Sverige jämfört med Danmark då, till exempel, så hade vi 8 procentenheter högre över en period på ungefär 20 år då. Då kan man ju fundera lite grann på så här, på vi har haft en invandring som är alltså flera 100% större än Danmark under vissa av de här åren. Alltså invandringen i Sverige är otroligt mycket större. Om det verkligen var så att det fanns ett kausalsamband här, så skulle ju naturligtvis de här siffrorna se lite annorlunda ut. Då skulle ju BNP vara otroligt mycket, en otroligt större ökning i Sverige jämfört med Danmark, eftersom invandringen har varit så otroligt mycket större. Men det ser vi ju inte här, utan det är en ganska modest skillnad på 8 procentenheter. Argumentet om att det här sedan är till störst gagn för de som har goda inkomster i Sverige, det är väl naturligtvis så. Det kan man ju säga, att det finns säkert en effekt här, och det är ju att personer som har till exempel goda inkomster, det är ju generellt positivt för vissa branscher att det finns massor med billig arbetskraft. Så är det ju. Så att det kan ju finnas en viss effekt här. Men det man ska komma ihåg är att det som påverkar människor med höga inkomster, det är ju egentligen alltså till stor del skattetrycket. Det är ju verkligen någonting som påverkar personer med höga inkomster. Och då är det ju väldigt viktigt, vem är det som egentligen försörjer de här migranterna? Alltså, var får de sina pengar ifrån? Och där finns det ju en väldigt massa forskning i Sverige som också är ganska bra, betydligt bättre än den här kulturgeografens arbete. Till exempel om man tittar på självförsörjningsgrad över livscykeln beroende på ursprung 2016. Det här är väldigt, väldigt talande, skulle jag säga. De gråa prickarna, det är den högsta linjen här. Och här ser vi alltså då hur pass mycket över de är jämfört med nollstrecket. Nollstrecket är alltså då självförsörjningsgraden. Man ser i början av livet när de är runt 20 här, de klarar inte sin egen försörjning. Men sen så går det upp och när de är lite drygt 30 här så klarar de sin egen försörjning och också bidrar väldigt, väldigt mycket till det gemensamma. Och sen så går det ner efter 60 här när man går i pension. Och hela den här bullen som ni ser här, det är våran välfärdsstat. Utan den här bullen skulle välfärden inte existera. Det här är det överskottet som människor betalar in. Sedan så finns det ytterligare en kurva för väst, alltså personer från västländer. Det här är personer från övriga EU, USA och så vidare. De är också med och bidrar. De blir också självförsörjande här något senare, men ändå. Och de bidrar också till det gemensamma. Medan sedan har vi icke-väst. Det här är ju alltså asylmigranter till väldigt stor del. De börjar på ett väldigt stort minus. Det går upp lite grann när de kommer upp i 40-årsåldern. Men de blir aldrig självförsörjande i snitt. Så att den här gruppen är en konstant börda på den offentliga ekonomin i Sverige. De behöver bidrag för att klara sig. Och vem är det som betalar för de här bidragen? Jo, naturligtvis de som har högre inkomster i Sverige som också betalar det mesta av skatten. Så att den slutsats som den här forskaren drar då, att det här är någonting som har gynnat de personer i Sverige med höga inkomster, nja. Jag skulle snarare säga att det har varit en otroligt stor börda för de som betalar skatt i Sverige. Och de som betalar mest skatt är också de med högre inkomster. Vi hoppar vidare till påstående nummer 3 som handlar om de berömda afghanska ensamkommande så kallade barnen. Här hänvisar författaren till en artikel också i Dagens Nyheter. Mycket Dagens Nyheter, trovärdig källa på det här området. Det står så här: nationalekonomiprofessorn Eskil Wadensjö konstaterar att ensamkommande pojkar och sedermera män från Afghanistan etablerat sig oväntat snabbt på svensk arbetsmarknad.
Och så konstaterar hon också att de har fått jobb. Så etablerat sig på svensk arbetsmarknad och fått jobb. Det är det som påståendet är. Här är källan en artikel ifrån, som sagt, Dagens Nyheter. Syftet med den här artikeln, det är att obfuskera och blanda ihop två olika begrepp. Ni ser, det börjar här uppe. Fast jobb står det. Och sen så handlar artikeln om två personer. Det är Alireza Esmaeli och Mohammed Ali. Inte boxaren, skulle jag utgå ifrån. Som båda, 16 år gamla, kom till Sverige som ensamkommande just året 2015. Idag har de fast anställning inom sina respektive fält. Och det tydligar jag naturligtvis inte på att de här personerna har fått jobb och klarat sig bra i Sverige. Grattis, bra jobbat. Det är trevligt när folk använder de möjligheter som de faktiskt har här i Sverige. Men det som artikeln gör sen, och det här är väldigt vanligt i Sverige, det är att de går vidare och försöker bevisa en större trend utifrån de här två casen då, de här två pojkarna, genom att flytta från anställning och riktiga jobb till sysselsättning. Fakta, sysselsättning i Sverige. Och då står det här att ja, sysselsättningsgraden, motsvarande siffror för sysselsättningsgrad var 73,1% totalt, 73,7% för inrikes och 71,3% för utrikes. Ja, och sedan lite längre ner så kommer vi ner till delen som handlar om specifikt afghanerna. Och så är det så här, det vi ser är att det går mycket bra, särskilt för de ensamkommande från Afghanistan, att etablera sig på arbetsmarknaden. De har etablerat sig. Sysselsättningsgraden var 78%. Ja, den siffran, den låter ju väldigt bra naturligtvis. Men man ska komma ihåg, vad vi mäter här är alltså inte hur många som har fått ett arbete, hur många som klarar sin egen försörjning, utan sysselsättningsgrad. Vad är då sysselsatta? Jo, vi hoppar över till definitionen. Den kommer ifrån någonting som heter AKU, arbetskraftsundersökningen. Och arbetskraftsundersökningen, den är dels helt självrapporterad. Alltså den bygger inte på registrerade inkomster på samma sätt som SCBs inkomststatistik gör. Utan det här är alltså svar som folk har gett på frågor. Sysselsatta, vem är då detta? Personer som under en viss vecka, referensveckan, om man kollar inte det här varje vecka, utförde något arbete, minst en timme. Antingen som avlönade arbetstagare, egenföretagare och så vidare och så vidare. Sen ser man vidare att det här gäller också personer som varit tillfälligt frånvarande under hela den här referensveckan. Så att man behöver alltså inte ha jobbat, men om man skulle ha jobbat. Och viktigast av allt, personer som deltar i vissa arbetsmarknadspolitiska program räknas som sysselsatta. Det kan gälla till exempel offentligt skyddat arbete, Samhall, start av näringsverksamhet eller anställning med lönebidrag eller anställningsstöd. Och det här är ju ett av skälen till att de som pratar om att invandringen är fantastisk i Sverige, de brukar väldigt ofta hänvisa till just sysselsättningsgraden. Och det är just för att man räknar in personer som har olika typer av lönebidrag, alltså arbete med stöd som det kallas. Sverige har väldigt många såna här program och det gör att det är ganska lätt då att, så att säga, skjuta upp den här sysselsättningsgraden med hjälp av att helt enkelt betala människor för att anställa vissa grupper, som de här pojkarna från Afghanistan till exempel. Men motargument mot detta så brukar vissa anföra att ja, jo, men den här entimmesregeln, den är lite missvisande därför att de flesta som omfattas av det här har jobbar mycket mer än en timme. Och det är sant, alltså de flesta sysselsatta jobbar mycket mer än en timme. Så är det. Men det som egentligen är intressant här, det är ju alltså hur det här mottagandet påverkar oss andra. Och det handlar ju om framförallt hur mycket bidrag behöver de här personerna för att klara sig. Och det enda sättet att kontrollera det är ju naturligtvis att titta på inkomster. Och det är det som är intressant. Och här finns det data som inte är självrapporterad, utan alltså inkomster som är registrerade. Statistiska centralbyrån för sådana register. Det senaste som finns tillgängligt, det är från år 2020. Och där kan man se att personer som härstammar från Afghanistan, de har en inkomst på 8 300 kronor brutto per månad i median. Så det här är alltså medianinkomsten för de här personerna, är 8 300 kronor brutto per månad. Och vi som bor i Sverige vet ju om att det här räcker netto jämnt till att betala hyran. Om det är så att man har en egen bostad. Netto jämnt.
Så att det är ju helt uppenbart att en stor majoritet av de här personerna behöver bidrag för att klara sig. Så är det, tyvärr. Och jag säger inte att det är liksom att försöka klandra någon på det sättet. Det är säkert så att många av de här gör sitt bästa. Jag tvivlar inte på det. Men verkligheten är ändå det som verkligheten är. Många av de här personerna behöver stöd från det allmänna för att klara sig i Sverige. Man klarar sig inte på 8000 kronor brutto i månaden om man är en vuxen person, helt enkelt. Så att när man tittar på artikeln så är ju syftet här naturligtvis att du ska blanda ihop begreppen, dels fast arbete, heltidsarbete, och då tänker vi, aha, men det här är ju personer som är självförsörjande. Och sen så gör man en liten bait and switch, går över till sysselsättningsgrad för att få den här höga procenten då. 78%, det låter ju mycket, det låter bra. Men när man tittar på inkomster så ser man att det är en försvinnande liten del som klarar sin egen försörjning bland asylmigranter generellt. Vi vet att bland migranter från till exempel Mellanöstern och Afrika så är det långt mindre än en tredjedel som klarar sin egen försörjning. De här personerna behöver bidrag för att överleva. Det här är en stor offentlig ekonomisk belastning, tyvärr. Då hoppar vi över till det sista påståendet som journalisten gör. Det handlar om skola. Och påståendet här är att både män och kvinnor med utlandsfödda föräldrar i Sverige tar i större utsträckning högskoleexamen än studenter med svensk bakgrund. Och ingen hade ju varit gladare än mig om det här hade varit sant. Alltså, vår inställning i migrationsfrågan är att om vi ska ha invandring från andra länder så ska det ju vara personer som är bättre än oss. Alltså som gör Sverige bättre. Så att hade det här varit sant så hade det ju naturligtvis varit jättebra. Men som vanligt när det gäller artiklar i Aftonbladet så kan man nog inte riktigt bara ta det för vad det är, utan vi måste undersöka källorna lite grann. Källan i det här fallet, det är en rapport som heter Karriärer och barriärer ifrån ESO. Och det är alltså expertgruppen för studier i offentlig ekonomi. Det här är en grupp som finns under Finansdepartementet och som gör lite grann det som akademin gör. Alltså forskningsstudier för att belysa trender och liksom vad det är som händer i Sverige. Och i det här fallet så har man valt att försöka belysa hur personer med utländsk bakgrund klarar sig på högskolan. Här kan man se att det finns ett par brister eller ett par frågetecken vad det gäller metoden. Den data som man har använt här, det är någonting som heter SILS 4 EU. Så det här är en EU-gemensam standard. Och det är någonting som är så självrapporterat till viss del, eller till stor del. Till exempel så är man ganska öppen med det. När det gäller SILS 4 EU så finns det också en osäkerhetsmarginal eftersom det är en urvalsundersökning. Alltså inte självrapporterat utan en urvalsundersökning. Man har inte kollat på alla personer i en viss kategori utan man har tittat på ett visst urval. Och sen har man försökt vikta det här genom att använda olika metoder för att få det här urvalet att bli så representativt som möjligt. Det här är ju vanligt inom samhällsvetenskaplig forskning, men det gör att det finns alltid ett osäkerhetsmoment. Sen så kommer man kan konstatera ganska tidigt här att personer med utländsk bakgrund klarar sig sämre i skolan jämfört med personer med svensk bakgrund. Och det är väl i någon mån naturligt, speciellt om man invandrar efter att skolstarten har börjat då, för att då ska man liksom börja om i en skola i ett annat land. Det är inte så lätt, så det finns väl en naturlig förklaring till det. Det roliga är att de här författarna försöker liksom hitta den här förklaringen på andra ställen istället för att bara liksom slå fast att ja, det är en naturlig del av att vara invandrare, att man har vissa nackdelar. Det är lite knepigt och det vet ju alla som har bott i andra länder, så försöker författarna här filosofera lite grann vad det kan bero på. Till exempel här då. Förutom detta finns en möjlighet att lärare ger mindre hjälp till elever med utländsk bakgrund. Stämmer detta verkligen? Ja, kanske. Men sen är det ju också så att skolor i Stockholm i utsatta områden till exempel får 44 500 kronor mer per elev och år än andra skolor. 44 000 kronor per elev mer. Då kan man ju fråga, om de inte använder de här pengarna till lärare, vad 17 använder de här pengarna till då? Så att lärarbrist bör det nog kanske inte vara. De tittar också på diskriminering och det här är ju ganska intressant. Det är ju ofta en hypotes då att det skulle handla om diskriminering och att det är därför personer får sämre betyg.
Och då så har man använt sig av ett slags kognitivt test. Det här är inte ett IQ-test, men någonting som liknar ett IQ-test. Sedan testat elever och sedan jämfört vilka betyg de får. Hypotesen har då varit att personer som har utländsk bakgrund får ett lägre betyg jämfört med vad de skulle ha givet då resultatet på det här icke-IQ-testet. Och resultatet här blev lite förvånande. Om vi undantar kurvornas svårtolkade vänstra delar vid extremt låga testpoäng, alltså vi rensar bort det som kanske inte är relevant för att det blev väldigt, väldigt låga poäng, där antalet elever är mycket litet och osäkerheten stor, får elever med utländsk bakgrund i genomsnitt något högre avkastning då, och det är då jämförelsen mellan det här icke-IQ-testet och betygen på sina testresultat. 8 meritpoäng för elever i generation 1 och 14 meritpoäng för dem i generation 2. Om vi accepterar denna analys så talar resultatet för en omvänd diskriminering. Ja, alla som har IQ högre än rumstemperatur förstår att det finns inget ord som heter omvänd diskriminering. Det finns diskriminering som kan drabba olika personer. Varför det är så att personer med utländsk bakgrund får högre betyg jämfört med vad de skulle ha givet det här icke-IQ-testet och skälet till det vill man inte riktigt gå in på. Och här kan man ju egentligen bara spekulera. Det skulle vara en intressant forskningsfråga, definitivt, om det finns någon akademiker där ute som är intresserad. Man kan ju ha sina idéer om vad det skulle kunna bero på. Arga föräldrar kanske, någonting liknande. Viljan att göra en insats för behövande personer och så vidare, och att man då låter de här objektiva kriterierna så att säga inte styra, utan känslor till exempel. Men som sagt, det är bara en hypotes. Så det här är en ganska intressant undersökning. Den säger mycket mer än just det här som artikelförfattaren Johanna Frendén påstår. Om vi då går vidare till den delen som just används som stöd för att de här utrikesfödda tar högskoleexamen oftare än andra, så kan vi börja med att titta på hur man manipulerar kohorten för att komma fram till detta. I tabell 6.3 så ser man andel av hela populationen och olika delpopulationer som gick ut årskurs 9 2012 och som har tagit högskoleexamen 2022 uppdelat på generation och kön. Så det här är alltså den tabellen som hon hänvisar till. Och då ser man ju här att samtliga svensk bakgrund 21%, generation 2 25%, generation 1 tidig 22%. Så det här är ju då de delar av den utländska eller utrikesfödda populationen som har en högre högskoleexamen frekvens då jämfört med den svenska. Men notera vad de gör här. Andelen av hela populationen, olika delpopulationer som gick ut årskurs 9. Så här har man alltså då valt att rensa bort de som inte har gått ut årskurs 9 och bara tagit de som har gått ut årskurs 9. Så här manipulerar man ju kohorten ganska rejält. Och det kommer också mer av detta lite längre ner. Om vi hoppar neråt lite grann så ser man att de manipulerade på ytterligare ett sätt. En högre andel av dem med utlandsfödda föräldrar som antingen själva är födda i Sverige eller immigrerade före års 9 års ålder hade högskoleexamen vid ungefär 26 års ålder än de med svensk bakgrund, som framgick av tabellen 6.3. Och där ser man ju då att så nu har vi alltså manipulerat det här på två sätt. Dels så har vi plockat bort alla som kom till Sverige efter 9 års ålder. Och sen så har vi också plockat bort alla som inte har gymnasiebehörighet. Och sen så har vi tagit den delen och tittat på just den lilla kohorten. Och då kom vi fram till att där är det fler då. Bland de med utländsk bakgrund än de med svensk bakgrund som har tagit en examen. Så här jämför vi ju liksom äpplen och päron på ett sätt. Det här är ett smart sätt att manipulera siffrorna just för att få det här resultatet som man vill påvisa dem. Varför har de gjort så här? Ja, det är naturligtvis därför att det här gör ju resultatet väldigt skevt jämfört med verkligheten. Men kom ihåg, det som artikelförfattaren sa var att utrikesfödda tar examen oftare än inrikesfödda. Och det stämmer ju inte riktigt om man tittar då på hur den här manipulationen faktiskt påverkar totalen. Det finns en artikel här som jag har lånat från Tobias Hübinette. Tack så mycket. En kär vän. Och
andelen obehöriga till gymnasieskolan eller efter inrikes utrikesfödda vistelse i Sverige då, så ser man att här, född utomlands, invandrat i 12 års ålder eller äldre, obehöriga till gymnasieskolan är nästan 80%. Invandrat 7 till 11 års ålder, obehöriga till gymnasieskolan är nästan 30%. Så det är ett väldigt stort bortfall när man just manipulerar kohorten på det här sättet. Vi kan också titta på en annan forskningsrapport, studiegapet mellan inrikes och utrikes födda. Det här är ganska intressant. Här ser man att det här materialet är betydligt bättre på så sätt att det är lite mer omfattande. Det här är registerbaserade data som används i denna studie, täcker samtliga omkring 3,2 miljoner elever som gått ut grundskolan sedan 1988. Och här kan man se på gymnasiebehörighet. Exempelvis har andelen inrikesfödda elever som uppnår gymnasiebehörighet legat stabilt på strax över 90% under hela studieperioden. Motsvarande siffra för utrikesfödda elever är omkring 60%. Och återigen, väldigt, väldigt stor skillnad. Och det är just därför som man väljer att rensa bort de här som inte har gymnasiebehörighet, just för att snygga till siffrorna lite grann. Tittar man sedan på betyg så ser vi också att elever från länder i Östafrika hör till de elever som klarar sig allra sämst i grundskolan. Omkring 2005 så hade elever från Östafrika i genomsnitt cirka 20 percentiler lägre medelbetyg än inrikesfödda. Gapet ökar dock kraftigt till cirka 30 percentiler under efterföljande år. Vi ser även en relativt stor försämring av medelbetygen för elever från övriga Asien, där Afghanistan svarar för en stor andel av de utrikesfödda. Vi ser också en långsiktigt nedgående trend för elever från Mellanöstern. Så att det är en ganska en smart grej som de gör i den här studien, karriärer och barriärer. Men det är ju naturligtvis inte överhuvudtaget rättvisande, och det finns ju inget som helst stöd i det här påståendet som författaren Johanna Frändén gör när man presenterar någonting som är så hårt manipulerat. Det finns också en del andra intressanta saker i den här rapporten. Man märker att de slår knut på sig själva här för att inte riktigt mäta det som de gärna skulle vilja mäta. Här till exempel så försöker man då påvisa att de utbildningar som människor går, att det inte skiljer sig så mycket och att det liksom är samma studieinriktning. Och det här begreppet studieinriktning, det är så här, okej, vad betyder det då? Ja, det man gör här, det är att man blandar ihop alltså antagningar till programutbildningar och med enstaka kurser, och inte då antagningar till de programutbildningar som är väldigt attraktiva. Där är väldigt hård konkurrens jämfört, och sen så liksom bakar man ihop allting till en stor deg. Så om man tittar här till exempel, utbildningsinriktning bland alla som påbörjat universitet och högskola till och med vårterminen 2022. Kohorten som gick ut årskurs 9 2012. Och sen ser man då att svensk bakgrund, utrikesfödda, det är ungefär samma. Ekonomi, juridik, ingenjörsutbildning, ja, så vidare. Och sen tittar man lite grann i det finstilta här. Titta alltid i det finstilta. Inriktningen gäller första registrering på program för det som gått någon gång gått ett program. För övriga gäller inriktningen på första kurs. Det betyder ju att man blandar ganska friskt här mellan enskilda kurser. Det är en väldig skillnad på att bli registrerad på till exempel JÖKen på någon högskola i Sverige eller juristprogrammet då, i något av de stora lärosätena. Och det är samma sak inom många olika utbildningsområden. Så att det hade varit intressant att se hur det ser ut med de här utbildningarna som just kräver lite högre betyg, som är mera attraktiva. Och med det sagt, så att det är absolut inget fel med att gå utbildningar som har som kräver ett lägre meritvärde för att komma in på. Det är inget fel med det. Men det är lite intressant att man introducerar det här begreppet utbildningsinriktning, just där man blandar ihop alla de här sakerna, medan man skulle kunna ha kollat så här, antagning på de 10 mest eftersökta programutbildningarna i Sverige. Det hade ju varit betydligt enklare dels, och det hade ju också gett en mycket mer rättvisande bild. Så sammanfattningsvis då, vad säger vi om den här artikeln? Ja, den är ju skräp naturligtvis. Det är uppenbart vad den här personen håller på med, men det är ju naturligtvis ingenting nytt.
Aftonbladet och många andra svenska publikationer har jobbat väldigt aktivt med att försöka manipulera människors uppfattning om vilken påverkan som migrationspolitiska beslut har på Sverige. Den här trenden fortsätter inte även eller den trenden fortsätter även fast det kanske inte längre är lönt. Jag tror att de flesta människor bör kunna se igenom det här ganska enkelt. En annan trend som man ser egentligen i alla de här källorna som den här personen lyfter, det är att man hela tiden blandar ihop olika begrepp. Man blandar ihop utrikesfödda med svenskar. Helt irrelevant. Det är ingen i debatten som säger att vi inte ska ha utrikesfödda. Debatten handlar om asylmigration till väldigt stor del. Man blandar ihop utomeuropeiskt födda med svenskar. Inte heller jätterelevant med tanke på att det finns en massa utomeuropeiska arbetskraftsinvandrare som naturligtvis med och bidrar jättemycket till Sverige. IT-personal från Indien och Kina, sjukvårdspersonal från olika länder och så vidare. Så att man gör verkligen sitt bästa här för att blanda bort korten generellt när man forskar på det här området. Istället då för att göra som ett par källor har gjort. Titta på, hur går det för personer som har asylbakgrund till exempel? Väldigt enkelt. Så, det var väl egentligen allt. Jag tackar så mycket för er som har tittat. Och jag hoppas kunna återkomma med mer om det är så att jag får chansen till det och att det finns anledning till det. I övrigt så vill jag bara påminna alla att stödja oss när ni kan. Kom ihåg att rösta på oss när det blir val i nästa år. Och ha en trevlig dag. Tack så mycket.